June 10th, 1987. South Korean dictator Chung Do-won, having reached the end of his official presidential mandate and willing to step down, announces his choice for a successor. This appointment, which oversteps any electoral process, triggers the wrath of the students and the liberals, who were hoping for democratic reforms. June 10th to the 18th, 1987. In a matter of days, over a million protesters take to the streets all over the country. U.S. forces in Korea are ordered to remain on lockdown in their barracks. North Korea does not fail to notice the situation in the South. Agents infiltrate designated circles in order to increase the level of chaos, while military forces are put on alert. June 19, 1987. While police and security forces are about to be overwhelmed, President Chun mobilizes the army in the streets. Hard-pressed and panicked by a hostile crowd, an officer orders his troops to fire. In a matter of minutes, the shooting spreads all over the streets of Seoul. June 19th to the 21st, 1987. The crackdown is brutal, resulting in over 1,000 casualties and many more arrests. June 21st, 1987. With U.S. troops still confined to their barracks and the ROK Army deployed in the streets, North Korean leader Kim Il-sung decides the time has come for Korea's reunification. June 22, 1987. When the North Korean artillery barrage rolls over the DMZ at dawn, U.S. and ROK units, disorganized by the civil unrest, are taken by complete surprise. June 22 to the 27th, 1987. Within a few hours, the first lines of defense are overwhelmed. Within a few days, the battered U.S. and ROK units are pushed back to a last perimeter around the vital harbor of Busan. Så hela den här storyn låter lite som det som händer i boken Red Phoenix. Kriget blir inte lika kritiskt i den boken, men om man är intresserad av hur ett andra Koreakrig skulle kunna gå till, så är Red Phoenix en bok jag verkligen, verkligen rekommenderar. Således verkar det som att vi just nu kommer att ägna oss åt att vara det sista överlevande befälet på plats. Så det kommer bli intressant att se hur vi ska försöka rädda situationen. Just nu så verkar det som att huvudkommandot inte kan nås och vår grad är major. Alla kommunikationer med fronten har skurits av. Om man lyckats nå tredje infanteribataljonen, som uppenbarligen har massor av problem. De har precis blivit krossade och fienden kommer rakt mot oss. Det kommer vara åtminstone ett bepansrat, två infanteriregementen understödda av massor av artilleri. Högkvarteret har förlorats. De har bara en försvarslinje kvar och där försvann kommunikationerna. Vår adjutant kommer försöka att kontakta de andra högkvarteren och amerikanernas högkvarter. Men det verkar som att just nu så är vi ensamma. Vi har betydligt på tok för lite för att skydda den här sektorn. Och yes, vi har fått kontakt med amerikanerna. Men vi måste skydda Busan och se till att Busan inte faller. Vi måste hålla Busan i åtminstone 3 dagar så att amerikanska förstärkningar kan dyka upp. Vi håller just nu kringliggande områden. Vi har vissa förstärkningar redo, men inte så där jättemycket kvar. Vi kan kalla in förstärkningar, men de främsta förstärkningarna jag vill kalla in är från flygvapnet. Vi kan kalla in F4 och F5, vilket kommer bli det främsta jag kallar in. Vi kan också kalla in en logistik eller en artilleribataljon. Jag väljer att kalla in artilleriet. När det kommer till vad vi har i andra sektorer så är det tunt. Yuchang är tyngst försvarat med stridsvagnar, en infanteribataljon och en pansarvärnsbataljon. Det här stället har ingenjörer och infanteri och det här stället har bara ett bepansrat regemente.
Jag ska se om jag kan hitta ett infanteriregemente att skicka till den här platsen. För jag vill förstärka dem med infanteri. Men det enda vi har som ens närheten, det verkar vara specialförband. Och specialförband är visserligen bra, men de kan inte riktigt hålla linjen. Så jag tror att vi kommer skicka close recon. Och ja, hur ska vi mer sprida ut saker? Pansar, just det här tunga pansarförbandet vill jag skicka till Daegu. Sen så ser vi till att du får flygunderstöd. Ni får flygunderstöd. Så sorterar vi helt enkelt ut flygunderstödet beroende på, lite beroende på hur kvalificerat. Jag tror faktiskt att vi skickar specialförbanden för att skicka för att understödja försvaret av Gideok. Mitt förhoppning är att vi inte ska förlora något av det. Sen så är det så att vi har egentligen otillräckligt med artilleri på den här punkten. Men artilleriet tror jag att jag behåller i Busan och helt enkelt skickar. Ja, vi har inte så mycket att skicka. Jag kan skicka artilleriet. För att understödja Yongchang. Men just nu är jag osäker på om det är en bra idé. Vi skickar artilleriet till Daegu så länge. Så avslutar vi vår runda. Fienden anfaller alla sektorer. Fienden har valt att börja striden här i närheten. Så vi kommer behöva hålla de stången med en markstrid. Okej. Fienden kommer komma härifrån. Så frågan är om vi verkligen ska försöka försvara alla sektorer. Jag är inte övertygad om det. Jag tror att vi istället försöker hålla oss till att försvara punkt Bravo. Och därmed försöka sätta in. Vi har bara otränat infanteri. Det är inte bra. Ett stridsfordon och en infanteripluton per bro. Vi ser också till att vi faktiskt har ett befälsfordon här. Så att vi kan skicka in. Har vi ens något? Ja, vi har pansarvagnar. Pansarvagnarna får hålla här. Vad har vi för understöd? Vi har artilleri i olika former. Artilleriet ger lite klass till vad som annars skulle bara vara ett slagsmål. Vi ser också till att en pansarvagn håller där. Jag kom precis på att vi behöver inte ha våra trupper i utgångsposition. Utan de kan faktiskt hålla den punkten. Vi sätter också ut några till. Vi har ju inte så att det räcker. Vi har napalm. Vi placerar napalmtrupper här ifall fienden skulle känna sig frisk med sitt. Vi skippar faktiskt napalmtrupperna. Och så tar vi det lilla luftvärn vi har i form av soldater med stingers. Unload. Ni får jättegärna röra er ditåt. Rör på er. Ni får röra er ditåt. Stinger-soldaterna kan få ta position lite längre bakåt. Vi har kontakt med nordkoreanerna. Det kan vara så att de försöker gå runt den här vägen och i sådana fall så kommer inte det hjälpa dem sådär jättemycket. Vårt främsta mål nu är att orsaka förluster hos fienden. Vi rycker tillbaka med fordonen och kollar vad vi har i form av bra. Vi har Peace Faisans. Peace Faisans är inte världens bästa flygplan just nu. Jag skulle hellre vilja ha bombtruckar. Men 4 Mavericks kommer förhoppningsvis att göra processen kort med pansarfordon.
om bara den där saken kunde träffa och inte exponera sig allt för mycket för fiendens luftvärn, så hade jag varit betydligt mer nöjd. Artilleri! Eld mot bro. Fienden skickar över ett av sina befälsfordon i hopp om att neutralisera våra... Vi har inte tillräckligt med infanteri där, men fienden kommer in med flyg. Vi plockade ett flyg med våra Stingers. Jag tror att vi vänder våra stridsvagnar så att stridsvagnarna ligger i position att beskjuta fiendens flank. Artilleriet ger sig in i striden och vi ska se till att skaffa åtminstone två till stridsvagnar. Men infanteriet här tar så jäkla mycket stryk. Å andra sidan, våra stridsvagnar som befinner sig i position här håller. Jag tänker omgruppera mitt infanteri så att det blir mindre sårbart. Artilleriet fortsätter skjut för allt vad är värda. Vi ser till att kalla in en pisvisant. Vi har en ostörd fiende mekaniserad förband där som jag tycker att vi ska störa lite. Jag ogillar tanken om... Ah, fan! Fiendens artilleri öppnar eld. Stick därifrån. Okej, okay, jag kommer behöva kontrabatteri eld. Kolla vart ifrån de skjuter nästa gång och lägg elden på plats. Som tur är för mig sköt de bara rök. Men röken kommer innebära att de kommer lägga sig i en position där de kan göra betydligt mer skada än vad jag hade velat. Stridsvagnspluton förflyttar sig lite längre bakåt. De här enheterna har bara Brownings. Vi flyttar tillbaka dem och förbereder en sekundär stridslinje. Vi fixar lite till stridsvagnar. Om fienden vill ta sig över det öppna fältet så ska vi se till att de fan inte promenerar över det. Vi har en fientlig luftvärnspluton som just nu verkar ägna sig åt att skjuta saker på marken. Jag tycker att vi utnyttjar det faktumet. Och sätter lite Mavericks i dem. Bra jobbat, stick därifrån. Om jag bara hade mina F4 laddade med bomber så hade jag varit en mycket lyckligare människa. Vi har bara en halv pluton där. Men vi har stridsvagnar i formation. Och fienden är vänlig nog att gå över fältet. På ett sätt som gör att det kommer bli svårt för dem att komma nära våra stridsvagnar. Men vi har tagit förluster själva. Tre plutoner infanteri är förlorat. Förflytta er och agera spaning. Flygare, nedkämpa, främre pluton. Bra. Vi har kontakt med fiendens artilleri. Lägg eld på området. Hindra dem från att skjuta på våra stridsvagnar. Stick. Två fientliga MiG-17 eller kinesiska lokaltillverkade F5 verkar gå in för att fälla någonting mot våra stridsvagnar. Så oartigt av dem. Napalm. Förflyttning. Ja, kör då för all del inte rakt in i napalmen om ni är så snälla och var lite kompetenta. Fientligt infanteri
på fältet. Fiendens artilleri öppnar eld mot våra stridsvagnar. Fienden verkar vara mycket angelägen om att inte låta våra enheter här vara i fred. Vi har hittat en hel pluton fientliga fordon som korsar floden. Flyg, få ta hand om dem. Stick därifrån, inte värt det. Artilleriet öppnar eld. Fientlig spaning har röjt våra stridsvagnar. Rör er, ni är röjda. Fientliga specialförband har nedkämpats. Det finns inte så mycket träd kvar för att dölja den där skogen längre, men flytta en, eller förlåt, vi ger kontraorder. Flytta fram en stridsvagn istället. Så jag trasar sönder deras tätförband nu. Flygare kommer in. Bra träffar! Nedkämpa nästa pluton. Fullt anfall. Antingen så kommer de nära er eller så kommer ni nära dem. Jag tror att de kommer tycka betydligt... Vi har tappat vårt befälsfordon i området. Okej, retirera. Jag säger det igen, retirera. Lägg ner eld på fiendens förband och retirera. Kontrabatteri eld. Bra där. Ryck tillbaka. Skjut allt ni förmår. Retirera. Vi låter dem komma till oss. Vi kallar in våra sista stridsvagnar. Vi har tappat en stridsvagn. Dessvärre har vi bara spaningsinfanteri. Jag skulle önska att vi hade spaningshelikopter där åtminstone. Och jag borde placera ut de här zoomarna med sina raketgevär istället för vanligt infanteri vid broövergångarna, men det är lite sent att göra någonting här nu. Vår infanterität har fullständigt trasats sönder. Å andra sidan, vi kan nog komma undan med att de fäller visserligen bomber, men de där bomberna har inte vi någonting att oroa oss för. Den där pansarvärnsroboten är dock någonting lite mer obehagligt. Napalmen var i och för sig inte riktigt vad jag hade räknat med. Vi har visuellt på en fientlig infanteripluton. Flyg nedkämpar. Nästa flygare! Ni låter dem inte komma nära. Ni nedkämpar. Bra där! Fiendens artilleri anfaller våran nyetablerade pluton. Inte bra. Jag undrar om det går att göra. Vi prövar.
Alla enheter, fullt anfall. Jag säger det igen, fullt anfall. Vi har 8 minuter kvar. Jag tänker spendera den tiden med att göra ett motanfall. Jag tänker inte ligga i försvarsställning. Jag litar på att jag har trasat sönder fiendens enheter till sådan grad att vi inte nedkämpa, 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 nedkämpa. Infanteri springer öppet på fältet. De är era att ta hand om. Jag har ångrat mig när det gäller infanterifordonen. Infanterifordonen får faktiskt sticka tillbaka. Fiendens infanteri tar stora förluster. Mindre seger. Inte en sådär jättestor seger, men den fick räcka. Okej, så vi kan slåss antingen i Dagao. Yuchang var väl där vi precis hade. Nej, vi har inte slagit i Yuchang. Så där har vi Peace Vazants. Jag vet inte, jag har glömt bort vilken av dem som var vilket, men vi skickar i alla fall in anti-air koi. Så att vi har lite luftvärn. Så kollar vi bara. Ja, det måste ha varit här, det här striden om Daegu vi precis utkämpade. Frågan är bara vilken av dem vi ska fortsätta med. Jag tror att vi fortsätter med Yuchang. Så skickar vi in alla med allt tillgängligt understöd för att verkligen försvara den flanken. Luftvärn, F-16 plan, allt vi har. Jag tänker inte låta nordkoreanerna vinna det här. Sen så finns det en mycket stor möjlighet att bra. På det här stället har vi fyra broar att oroas för. De här broarna ska hållas till varje pris. Infanteri och främre. Så se, då kan vi sätta fyra stridsvagnar där. Och de lite tyngre stridsvagnarna där. Då har vi två broar avklarade. Infanteriet bör försöka hålla de här broarna. Helst av allt hade jag velat haft infanteri som höll den bron också. Vi ser också till att vi har åtminstone en luftvärnsenhet per område som ska skjuta ner fienden. Samt givetvis lite infanteri som får agera sköldar och hålla fienden borta. Jag har inte fler befälsfordon, så to Daegu kan jag faktiskt inte hålla. Och dessvärre så behöver jag ju ha någonting som är i Busan-området också. Så dessvärre får vi nog falla tillbaka med stridsvagnen där. I luften så tänker jag se till att vi har Peace Vazants. Samt att vi har napalmflygplan. Ja, det får väl räcka så. Såvida vi inte vi ska ha några stingers också. Men det kan vi väl ha. Två stingers soldater fixar vi. Lasta ur. Stingers, stingers, infanteri. Fordonen kan vi skicka tillbaka. De är bara i vägen. Just nu. Vi har siktat fiendens förband. Vi fäller bomber med en gång.
fan, vi tappade flygplanet, men banne mig om inte det där var värt det. Vi störde fiendens formationer i princip det första vi gjorde. Rätt i det, och kolla med hur mycket en till Peace Bazant kommer att kosta. Napalm på den här positionen. Napalmen träffar rätt. Pansarvärnsrobotar öppnar eld. Skaffa lite fler bombplan som sätter in stöten precis på den där bron. Bra där! Korea håller bron. Skicka in lite last. Förstärkningar. Perfekt. De andra broarna hålls också. Fienden tar betydande förluster. Vi fixar in en Saber som kan... Hohoho! Det där var i och för sig inte lika bra att våra förstärkningar spawnar där. Det är faktiskt helt horribelt. Så vi skickar in en Saber som får... Fienden ligger dök. Vi skaffar en till F-86 Saber som kan fortsätta anfallet. Den där stridsvagnen till exempel. Så ingen anledning till att den ska behöva vara kvar. Och så allt det här infanteriet. Jag tycker att vi... De måste frysa. Kom igen, kunde du inte fällt napalmen på första vändan i Rebussi? Vänd om och fäll din napalm. Vi förser trupperna på marken med reservdelar och mer ammunition. Napalm är på väg. Fienden försökte anfalla under rök. Det gick inte bra. Vi skickade in två Sabers som går in med attackraketer. Ja, kan inte du anfalla med en gång så sticker du. Jag tänker inte exponera mitt flyg i onödan. Vi har faktiskt pansarvärnsenheter i form av både stridsvagnar och tower-robotar. Så jag undrar om inte vi ska utnyttja det faktum att vår spawnpoint ligger här genom att kalla in några tower-robotar till oss. Fiendens artilleri öppnar eld. Var är de då? Där. Fasaner fäller bomber i området. Vad det är för mycket begärt. F-86er, samma uppdrag. Håll utkik och se om det kommer fler artilleri från det området. Ah, stick. Vi har inte så där jättemycket spaning dessvärre. Bra! God spridning på bomberna. Åtminstone två artilleripjäser har nedkämpats. Fienden skickar in en spaningsvagn. Den kommer också dö. Man brukar säga utan spaning, ingen aning. Och i det här fallet så hade jag tänkt att döma dem till ingen aning. Förutom det att vår Saber... Så där, Saber nummer två fixar biffen. Stick hem. Vi har gott om ammunition till de där gevären. Tack.
Fäll napalm på dessa koordinater. Fienden använder luftvärn för att försöka plocka ner vår F5. Det går dessvärre. Och de försöker nu med ett mindre samlat anfall över bron. Fiendens spaningsvagn är nedkämpad. Vi kan lika gärna skynda på avslutningen av det här. Vi behöver inte sitta och detaljstyra varenda liten del av att beröva fienden 150 poäng. Där kommer fler spaningsförband. Fienden vill inte förlora dem. Ja, vi kommer förlora den där pissvisant om vi inte drar tillbaka den. Ah, våra pansarvärnssoldater har slut på ammunition. Det är därför. Det är faktiskt inte bra alls för oss. Vi skickar upp infanteri för att täcka upp för dem och retirera det förbandet. Jag hade faktiskt missat att de fick slut på ammunition. Och här kommer nästa våg, men de möts av utvilat och förberett infanteri. Våra stridsvagnar har knappt behövt jobba överhuvudtaget, det är intressant nog. Vi behöver bara 70 poäng till. Ja, vi kan kalla in hur många pissvisans som helst här. Och det tycker jag nästan att vi gör. Vi kallar in bomber där, bomber där, bomber där och bomber där. Ja, så ingen anledning till varför något av det där ska leva. Total seger! Fienden har från Yu Chang tvingats att fullständigt retirera. Detta till priset av att ingen av de andra sektionerna just nu har tillgång till adekvat luftunderstöd. Vilket egentligen inte var det jag var ute efter. Men vi har inte ens några reservförband att skicka till något av dem. Men vi prövar väl Yongdiek. Det kommer bli idiotiskt. I och för sig, de har bara pansar och strike squadrons. Vi har bepansrat, vi har close recon och vi har special aviation. Special aviation kommer här antagligen vinna oss striden. Därför att våran skvadron där innehåller nämligen någonting så värdefullt som attackhelikopterar. Så vi ser till att alla attackhelikopterna finns där. Så får de lite billigare patternstridsvagnarna hålla den främsta linjen. Med risk för att fienden förintar dem. Vi har i och för sig spaning, så vi ska skicka in lite spaning som kan... Japp. Det här är våra enda attackhelikoptrar, så jag kommer dela upp dem i grupp 1 och grupp 2 och försöka se till att framförallt hålla fronten. Där har vi fronten. Där har vi fienden som är på väg mot den. Det verkar som att våra... Fienden försökte ta sig över bron för att ta den här punkten. Men väntade sig inte att vi skulle flytta in i princip allt. Ja, här kommer flygplan i form av frogfoots.
Det är av yttersta vikt att vi slår ut så mycket av det där vi kan. Våra helikoptrar börjar redan få slut på ammunition. Vi kan speeda upp det hela lite till och förstärker pansaret här med ytterligare resurser. Fan, jag hade hoppats på att mina stridshelikoptrar skulle vara lite mer effektiva än så. Och problemet är att jag har inte ens någon omladdning åt dem nu. Fan, vi har förlorat vår befälsstridsvagn där. Nu är inte det världens största problem, men... Eller jo, det är ett jäkligt stort problem, därför att det där är det enda befälsfordon vi har kvar nu. Om inte mina stridsvagnar vinner den här fighten, då är vi... Ja, vi är relativt körda, därför att den där helikoptern behöver komma i luften omedelbart. Alltså komma i luften innan igår, typ. Ja, de skickade in ett flygplan för att försöka slå ut det dessutom. Anfall bakåt. Jag önskar jag hade placerat dit luftvärnet. Men nu har vi tappat den fronten. Vi hade inget eget flygskydd. Total förlust i Yeongjoy. Området, vilket dessvärre innebär att vi kommer antagligen vara tvungna att falla tillbaka, så att ja, Daegu måste gå bättre. Men det är nästan samma punkt där, förutom att vi skickar fram alla våra ingenjörer den här gången. Tunga stridsvagnar får skjuta bakifrån. Jag tänker inte bemöda mig att hålla mer än en punkt här faktiskt. Vi har visserligen Jebgans, men vi har inte något luftvärn, vilket kommer vara till vår avsevärda nackdel. Rör er så snabbt ni kan till den punkten. Stridsvagnar tar upp position på kullen. Jebgans har äldre amerikansk utrustning. Och jag vet inte riktigt hur de tänkte här nu när de körde rakt över fältet. Det var inte riktigt det jag var ute efter, men... Fienden kommer! Lasta ur. Sen sticker alla KMs sticker hem. Flygplan. God damn it. Nåväl, det kunde varit värre. De kunde ha satt flygplanen på att... På att anfalla någonting helt annat. Så, vi skyndar på det här lite. Vi skickar stridsvagnarna för att anfalla Yuchang. Eller rätt sagt den här delen. Punkt 2. För att försöka tvinga in fienden att anfalla Bravo. Anfaller bara fienden Bravo så borde resten vara väl. Fienden har infanteri där. Vi har bränsleläckage, men
Av någon anledning så verkar fienden inte riktigt... Där hade vi lite fiender att slå ut, men av någon anledning så verkar fienden inte ha så där jättemycket. Jag skickar fram mina stridsvagnar och ser vad i helsike det som pågår helt enkelt. Vi kan också etablera främre spaning. Där har vi fiendens artilleri i alla fall. Granatkastarvagnar. Öppen säsong på granatkastarvagnar, pojkar. Kanske var så att vår mindre seger här tidigare var så pass komplett att fienden inte har något frontlinjeinfanteri kvar att skicka in. Där kommer lite vagnar i alla fall, men... Vi orsakar fienden avsevärda förluster här. Fientligt luftvärn, nedkämpa. Förr eller senare kommer vi ha mer luftunderstöd här och då kommer det vara viktigt för oss att... Fienden har visserligen ett sånt fordon där, men vi skickar Gibgans dit så får... Ja, de här zoomarna håller på att få slut på bränsle. De får hålla bron. De har 1000 kilo kvar och där plockade vi fiendens befälsfordon och tillräckligt mycket poäng för att säkra en total seger i Daegu. Vi har söndertrasade förband som har ryckt tillbaka till Busan i alla fall. Så vi avslutar vår turn. Okej, så här kan vi göra. Yes. Amerikanerna har siktat Seoul och de är på väg just nu för att ta Seouls hamn och säkra en rad med sektorer innan. Tanken är att vi ska försöka hålla... Ja, men så där. Där hade vi amerikanerna och marinkårsförband. Så jag tycker helt enkelt att vi kör en disembark på dem. Disembark på dem. Plockar in allt understödjande flyg i Seoul. Splittar våra flygkrafter. Med fokus upp hitåt. Med dessutom motanfall där uppe. Ska vi se också om vi kan... Ja, vi har 20 attackhelikoptrar. Det är mer attackhelikoptrar på anfallet åt det hållet den här gången. Så försöker vi helt enkelt att hålla Yongdiok igen. Och det får bli dagens sista strid. Vi har just nu en FOB, vilket är sinnessjukt bra för oss. Vi har också bättre förmåga att hålla en punkt. Men majoriteten av våra attack efforts just nu kommer göras av attackhelikoptrar.
Tanken kommer, sen så ska vi också, där har vi plan med AMRAMs, vilket kommer användas för att skjuta ner fienden. Jag lovar svär, fienden är vid Daygrul. Så befälsfordon får hoppa ut. Så skickar vi en attackskvadron mot Daygrul. Så ser vi också till att en av våra F-16-plan håller översikt med AMRAM-robotar. Fienden verkar vara på väg bort från den platsen. Vi skyndar på det här lite. Bra, slå ut fiendens 130 mm artilleri, slå sedan ut fiendens främre stridsvagnar. Fan. Rätt i det där. Vi har Peace Vazants. Fienden har inte så där jättemycket luftvärn just nu. Landa där och så kommer Peace Vazants och F-16s att hålla vakten. Landa och ladda om. Jag vill dock ha lite bättre målspaning, så vi skickar ut spaningsfordon för den sortens uppgifter. Så att vi kan faktiskt skicka hem dig tills dess att vi har ett mål åt dig. Attackhelikopterna är nästan omladdade. Vi kommer behålla dem på marken tills dess att... Ah, där hade vi... Vi skickar in lite mer kvalificerat spaningsresurser i form av flyg. Okej, vi skickar in Peace Vazants mot konvojen. Slå ut Su-27an, eller Su-25an. Bra där. Vi driver fienden framför oss. De flesta av helikoptrarna har lite lågt om ammunition, men vi skickade iväg dem i alla fall. Första fredsfasanen kan bra. Vi har nedkämpat fiendens befälsfordon. Vänta. Jag vill ha det där artilleriet. Nedkämpa det där artilleriet till varje pris. Fienden har inte så där jättemycket artilleri, så kan vi plocka det åt dem. Så är jag bara desto gladare för det. Så, fienden har inte längre något artilleri och total seger har återtagit Gyeongdeok för våra styrkor. Så, jag kommer spara spelet här och tack för att ni hängde med. Det har varit väldigt kul och slåss för bästa Korea.